sekunder nu svara exakt sådär. 8 genom 3x är med 7 är lika med 9. Så om vi adderar båda led med 7, vi kan börja med den. Så att den här blir 0 så har vi 8 genom 3x är lika med 16. Och sen vi multiplicerar båda led med 3x. Jag kunde göra så här också, som vi har gjort tidigare. Så har jag 3x multiplicerar med 8 genom 3x är lika med 3x multiplicerar med 16. Så den här blir 1. Och sen har vi 8 är lika med 48x genom 48. Genom 48 då har vi x är lika med 1/6. Därför 48 är samma sak som jag skriver här någonstans. 8 multiplicerar med 6 så att den här blir 1. Så vi har 1/6. Vi gör likadant här. Så tar vi med 3 båda led. Så att vi har 9 genom x är därmed 1 är lika med negativ 6. Nu ska vi multiplicera båda med. Jag ska gruppera den som jag har gjort innan eller tidigare. Så båda led då så har vi 9 multiplicerar med x är därmed 1 genom x är därmed 1 är lika med negativ 6 multiplicerar med x är därmed 1. Så har vi den här är 1 så har vi 9 är lika med negativ 6x. Vi multiplicerar in negativ 6 till båda term. Negativ 6x subtraherar med 6. Vi adderar båda led med 6. Så har vi negativ 6x är lika med 15. Och sen vi dividerar båda led med negativ 6. Så får vi x är negativ. Om vi förkortar det med 3, den här med 3, så har vi 5 genom 2, alltså 2,5.